Om några dagar är det julafton. En efterlängtad dag, en ljus högtid i slutet av ett mörkt år. Oavsett hur du brukar fira jul, ensam eller med hela stora familjen, på jobbet eller i en ledighet där dagarna går in i varandra, så kommer det nog att bli annorlunda i år. Men en sak är densamma: julens budskap. Ja, presenthets och måsten kan ibland ställa sig i vägen för julens viktigaste del. Påminnelsen om kärlek, om gemenskap och solidaritet. Och det budskapet är extra viktigt i år. Under det här ovanliga året har jag som statsminister många gånger bett er alla i Sverige att göra ert bästa för att stoppa smittspridningen. Nu i dagarna innan julafton vill jag istället tacka för i år och önska er en riktigt god jul och dela med mig av vad jag tror att vi har lärt oss under det här långa året. Att den styrka som gemenskap ger är ovärderlig. För oss som människor, för vårt land, Sverige. Vi har tvingats omvärdera vissa saker i år. När allting rullar på som det skadar är det lätt att tänka att ensam är stark, att just du klarar dig själv. Men sen händer någonting, oväntat eller sorgligt. Då visar det sig ofta att den där ensamheten sällan är något att hålla i handen när det krisar. De allra flesta människor, eller alla egentligen, går igenom tuffa tider ibland. Det är en del av livet. Själen kan variera. Graderna av tyngd kan variera. Arbetslöshet, psykisk ohälsa, en förälder som avlider, ensamhet. En läkare som ringer och säger att provresultaten tyvärr ser dåliga ut. Hur en människas prövning ser ut är olika. Men gemensam är smärtan, känslan av maktlöshet. Det är kanske först då många förstår värdet av att inte vara ensam. Värdet av att möta kriser tillsammans. Ha en familj att ringa och gråta hos. Ett stöd från samhället när du förlorar jobbet. Skyddsnät. Ha kollegor och vänner som hör av sig och säger: vi finns här. Jag finns här. Jag vill stötta dig. Och en annan gång är det du som sträcker ut en hand till en vän och erbjuder ditt stöd. Vi är människor. Vi behöver gemenskap. Vi behöver varann. Det här året har visat vår samhörighet. Att du är beroende av andra. Andra är beroende av ditt agerande, din ansvarskänsla. Vi har varit mer isolerade, men varje person har också varit en del av någonting större. Varje dag, varje vecka, hela det långa året 2020. Vi har alla varit tvungna att göra uppoffringar. Vi har alla i stunder förbannat situationen, förbannat det här året. Och samtidigt, vi har alla varit en del av lösningen. Sveriges välgång har varit högst beroende av varje persons agerande. Det gäller i kris, det har visat sig i år, men det gäller också alla andra dagar. Det gäller även kommande glada vardagar när allt är mer som vanligt igen. Och bara så kan Sverige bli starkare på riktigt. Och vårt land behöver bli starkare. I år har brister i hur vårt land är organiserat blivit tydliga. Vi ska inte tillbaka dit. Efter krisen ska vi istället bygga Sverige starkare, bättre. Äldreomsorgen, tryggheten, sjukvården, skolan. Vi behöver göra det än mer robust. Och den samarbetsförmåga vårt land visat i år ska vi lära av. Den styrkan ska vi använda oss av när vi hanterar andra samhällsproblem. Inför jul vet jag att det nu finns människor som hör det här och kanske tänker att ingen bryr sig om dig. Att du inte är en del av något större av Sverige. Och julen kan då bli extra tung. Bli en påminnelse om att ens eget liv inte är så där glimrande som alla andras verkar vara. Kanske firas julen ensam. Kanske har du ingen kontakt med familjen. Kanske firas den på sjukhus eller på arbetet.
Till dig vill jag säga, ja, ensamhet kan vara ett kvävande mörker. Men kanske finns det någon person, en gammal vän, en förälder, en kollega som du kan öppna dig för. Jag kan tyvärr inte ringa alla som möter julen ensam, men jag lovar att ringa några. Och jag hoppas att allt fler gör det. Att vi är många som gör en liten sak som är stor för någon annan. Ring. Sträck ut en hand. Gör så som du önskar att andra hade gjort för dig. Och jag lovar att fortsätta lägga mina dagar, mina veckor på att tillsammans med er bygga ett starkare Sverige. Ett Sverige där du i dina tuffa stunder ska ha ett helt land vid din sida. Ett land där du i dina ensamma stunder ska veta att du i alla fall är en viktig del av Sveriges gemenskap. Så oavsett var i Sverige du bor, oavsett hur du firar, hoppas jag att du får en riktigt fin jul. Jag hoppas att nästa år blir ett ljusare år och att vi tillsammans kan se till att bygga vidare på den gemenskap vi har sett betydelsen av i år. Ta hand om dig, ta hand om varandra och ha en riktigt god jul.